Ett. Två. Kör! Startarna gått i dagens sjätte lopp. Till ledning går ett Klingens för rygg, två Riggeljärven som tredje på innerspår, fyra Mitt Hjärtas Lilja. Får i sin rygg fyra Rigelodin. Sen följer sex Kremlina Bäst först i andra spår, åtta Raske Rutger har i sin rygg, fem Tangen Didrik i tredje spår, ser vi nio Krusen. Med sen i andra spår följer 13 Stamping. Invänder 12 Vingbo Stjärn, med i andra spår har vi där 11 Gulejärven. Sen följer 14 Rino Dox och en avslutande 10 Tyresvart. Ett Klingens i täten, två Riggeljärven följer rygg som tredje häst, följer 4 Mitt I Hjärtas Lilja. 500 meter passeras på 31,9. Fram via tredje spår avancerar 9 Krusen. Ett Klingens får snett på utsidan här, 1500 meter för mål, 9 Krusen. Ryck på ledaren följer två Riggeljärven med sen i andra paret utvändigt, 8 Raske Rutger invänder som tredje häst, följer 4 Mitt Hjärtas Lilja, följs snett utvändigt av 5 Tangen Didrik. Sen har vi på innerspår 7 Riggelodin, med i andra spår 13 Stamping. Invänder sen 6 Kremlina Bäst, i andra spår 11 Gulejärven, sen följer paret 12 Vingbo Stjärn, 14 Rino Dox och avslutar på innerspår gör 10 Tyresvarta. Vi har de här strax upp mot varvning, ett varv som ledande ett Klingens passerat på 28,9 har nu press av 9 Krusen. 9 Krusen pressar, övertar ledningen här, ett varv till mål, går ut och på slutvarvet närmast följd av 8 Raske Rutger. Med i andra spår sen 5 Tangen Didrik, vi har invänder som tredje två Riggeljärven. Vi har sen galopp i kön för 14 Rino Dox. Vi har med sen 13 Stamping. Vi har i tredje spåren avancerad 13 Stamping, med i rygg följer 11 Gulejärven. De går ut nu på den sista bort i långsidan 9 Krusen, 8 Raske Rutger och med som tredje följer 5 Tangen Didrik. Vi har som fjärde häst 13 Stamping. Med också i avancemang 11 Gulejärven, 9 Krusen i täten under press av 8 Raske Rutger. Fram via tredje spår 13 Stamping och 8 Raske Rutger pressar och övertar ledningen här, vinner ett halvvarv till mål, går åt slutsvängen närmast följd av 13 Stamping. Med sen följer 5 Tangen Didrik, vi har i tredje spår 11 Gulejärven. Vi får en ny ledare här i mitten av slutsvängen, 13 Stamping övertar, leder närmast följd av 5 Tangen Didrik via tredje spår av 11 Gulejärven. Ur slutsvängen in på upploppet 13 Stamping, närmast följd av 5 Tangen Didrik och 11 Gulejärven. De är inne på upploppet, det är 13 Stamping främst, närmast följd av 11 Gulejärven, 5 Tangen Didrik. Mitt på upploppet är 13 Stamping, så närmast sig längre ut i banan 11 Gulejärven. Det är 13 Stamping, det är 11 Gulejärven, det är 13 Stamping, 11 Gulejärven. Det är hårt där in mot mål.